Marcus Antonsson, målskytt idag igen när vi besegrar Elfsborg med 2-0 och tar den där viktiga tredjeplatsen i Allsvenskan. Först och främst, vad säger du om den här matchen och ditt mål? Nej, men det är ju klart att det är en match vi på förhand vet att vi måste vinna, och samtidigt är beroende av ett annat resultat för att ens ha en chans på Europaplatsen. Och det är ju som sagt lite ovanligt i Malmö FF för att man ska för det första ens tävla om att vara i, alltså med Europaplats, och sen vara beroende av andra resultat för det. Men vi gjorde vårt jobb, vi gjorde det som krävdes, vann med 2-0 och fick resultatet med oss. Så det är skönt att vi säkrar Europaspel även nästa år. Känner du till resultatet i Hammarbys match under pausen? Ja, de sa i Simon när jag blev intervjuad i halvtid att Östersund hade ledning med 2-0, samtidigt en halvlek kvar där. Så, vi fokuserade på att göra vårt jobb, och sen så gick det vägen i slutändan ändå, så det var skönt. Hur kändes det då att fira där framför klacken efter att det blivit klart att vi kom tre? Det är fantastiskt, alltså våra supportrar är ju i en klass för sig, och alltid kul att liksom stå framför dem och fira, oavsett om det är mål eller efter matchen när man vinner. Och, så det är klart att det är en fantastisk känsla. 8 allsvenska mål från dig sen du kom till Malmö FF i somras. Vad säger du om din egen säsong och om laget, så den här uppryckningen som vi har gjort? Nej, alltså det var ju ett tufft läge när jag skrev på, så hade vi mycket jobb att göra och vi låg långt efter Europaplatsen. De pratade om att det var typ 11 poäng till Hammarby. Det är klart att det är kul, för när jag har kommit in så har vi, det har ju gått bra för laget, och vi lyckats vända det med Ove som tränare och vunnit de flesta matcherna och verkligen liksom tagit igen det här. Så det är klart att så som det såg ut med så pass många poäng och ta i kapp, så har vi gjort det fantastiskt och lyckats knipa den här Europaplatsen. Sen så är det såklart att man hade velat vara med och fighta som ett guld istället, men det är liksom som det är när vi var så pass långt efter, och det får vi ta till nästa år istället.